Plötsligt ville jag att han skulle ha rätt. Du behöver inte vara rädd för att bli som honom. Inte. Du är redan precis som honom. Du har inte insett än. Först nu. Alltså vad gör jag då? Se till att du omger dig med rätt personer. Som lyssnar på dig. Och tror på dig. Och inte ringer dig varje minut. Och kontrollerar dig. Hon är bara orolig att... Och inte sätter dig på ett mentalsjukhus. Okej. Du. Jag tror på dig. Jag vet. Jag måste... Jag vet inte varför jag pratade med dig om det här.